Välkommen till bostadspolitik.se. Vi går in ett valår nu och vi har nyligen haft en intervju med civilutskottets ordförande Karin Schyber från Kristdemokraterna. Och den andra personen som leder civilutskottet är Johan Löfstrand, Socialdemokraterna, som också är Socialdemokraternas bostadspolitiska talesperson. Och vi tänkte att vi får tillfället att samtala lite gärna om vad som händer på bostadsmarknaden och vad som kommer att hända nu inför valet. Johan Löfstrand, det är ju en ganska turbulent tid just nu. Priserna sjunker på bostadsrätter framförallt. Många säljare av bostadsrätter upplever det ganska trögt på marknaden. Och många bostadsrättsutvecklare antingen avbryter projekt eller gör om det till hyresrätter, och det är allmänt ett osäkert läge. Hur bedömer du läget? Är det någonting som är bara psykologiskt tillfälligt, eller har vi ett nytt läge på bostadsmarknaden? Så jag tror att det är väldigt, väldigt svårt i det dagsläget att säga vad det är som håller på att ske. Alltså, i dagsläget så kan man väl säga att vi har sett en sättning. Och det är väl väldigt, väldigt svårt att se vad som kommer ske efter den. Det finns ju de bedömare som hävdar att det kommer att vända uppåt i höst. Men det finns de som hävdar att vi kommer ha det ganska tufft de kommande månaderna, kanske åren. Och det här tror jag är någonting som vi från politiken måste ta på allvar. Alltså, Sverige har ju tyvärr haft en ganska fluktuerande bostadsbyggande under väldigt många år. Och det här tror jag är en av de viktiga saker som vi som politiker måste se till att jobba med. Att försöka få långsiktighet och ett mer liksom stabilt bostadsbyggande. Men du ser inte att det är någon bubbla som har spruckit och den typen av olyckskorpar? Du har inte den uppfattningen? Alltså, jag tror att det är så att det har kommit ut väldigt, väldigt mycket objekt under en väldigt, väldigt kort tid. Och det tror jag har fått påverkat marknaden. Sen så hoppas ju jag att det bara är en tillfällig sättning, för att efterfrågan av bostäder är fortfarande väldigt, väldigt hög. Men det är ju som du sa väldigt mycket psykologi i det här, och det är nog väldigt, väldigt svårt att säga om detta. Och därför tror jag det är viktigt att vara beredd på alla scenarier som kan hända framgent. Vad som har hänt ändå, det är ju att vi har fått ett amorteringskrav. Bankerna har successivt infört allt strängare egna skuldkvotstak, och nu hotar en ytterligare skärpning av amorteringskraven. Då finns ju många som menar att nu har vi strypt, ska säga, möjligheten att få krediter för många som ska köpa de här bostadsrätterna, exempelvis i Stockholm. Och därmed så stryps efterfrågan. Delar du den analysen, eller? Jo, men alltså, visst är det så. Däremot så kan man väl konstatera att det amorteringskrav som redan är infört, det påverkade ju inte priserna på bostäder i speciellt stor utsträckning. Och det kan man ju resonera kring väldigt mycket, varför det inte blev så. Men visst är det så att vi ser en inskränkning av möjligheten att få ta krediter. Samtidigt som man kan konstatera att det som vi ser samtidigt är ju att det som de produkter som skulle behöva efterfrågas, eller de grupper som skulle behöva efterfråga bostäder, skulle behöva bostäder som är bra mycket billigare än de som finns på marknaden idag. Och här tror jag det är viktigt att jobba med att försöka hitta billigare koncept så att fler faktiskt har möjlighet att efterfråga en bostad. Mm. Men det som ändå händer nu, det är ju att bostadsrättsutvecklare, men även på vissa områden hyresrättsbyggare, de drar i handbromsen nu. De skjuter fram projekt, de lägger ner projekt, de vill bli av med sina byggrätter. Boverket pekar på att nu har vi nått toppen eller byggandet av bostäder. De säger själva att deras egen prognos över en viss nedgång var för optimistisk. Och många tror att det kan bli ganska kraftigt fallande bostadsbyggande. Och hur känns det att gå in i en valrörelse med fallande bostadsbyggande när bristen och behovet är så stort? Nej, alltså det är väl självklart jätteproblematiskt. Skulle vi få en utveckling att vi under våren ser att vi får jättestora tapp i hela landet. Just nu så ser man väl sättningen tydligast i Stockholm och kanske i Göteborg och i storstadsregionen. Men om Uppsala, Örebro. Om vi ser nu att vi får ett stort tapp, då tror jag att det är oerhört viktigt att man tar de signalerna på allvar. För att vi har haft ett oerhört högt bostadsbyggande de senaste åren, och det tycker jag vi ska vara glada och stolta över. Men vi måste ju framgent hålla uppe bostadsbyggandet. Det håller jag helt med om. Mm. Men om du nu går in i en valrörelse med sjunkande bostadsbyggande, även om det är på en hyfsad nivå, och samtidigt pekar Boverket på att behovet av nya bostäder är ännu högre, mycket högre. Hur kommer Socialdemokraterna att hantera den valrörelsen? Nej, men alltså, man ska väl ändå konstatera att det just nu byggs mer än vad det byggdes under väldigt, väldigt många år om man tittar tillbaka de 10 senaste åren. Så att än så länge så är bostadsbyggandet, även med det tapp som vi ser,
förhoppningsvis väldigt, väldigt högt. Men jag tror att det måste, vi måste se på olika sätt. Alltså, precis innan jul så levererades ju en utredning kring att man kanske ska hitta möjligheter att stötta upp svaga marknader där det är svårare att bygga. Vi har ett investeringsstöd som ger möjlighet att bygga även om man inte har liksom får kalkylen helt att gå ihop. Och vi har ett antal andra förslag. Så att jag tror att det finns en hel del förslag. Och jag tror att den stora utmaningen är att branschen också måste ställa om och hitta produkter som är lite billigare och som då kan attrahera den ganska stora grupp som idag har väldigt, väldigt svårt att efterfråga de väldigt dyra bostäder som vi ser på marknaden idag. Ja, hur ska ni lösa det? Att människor, behovet finns, men människor har inte råd att efterfråga. Man får varken lån i banken eller kanske ha den köpkraft som behövs. Hur möter ni den situationen? Jag tror att det vi måste göra är, vi håller ju på nu arbetat med ett förslag kring standardiseringar till exempel, där vi ska se till att man kan jobba med mer av serietillverkad och industriell produktion. Mm. Och på så sätt så kommer vi väl kunna pressa priserna och se till att det kommer fram, både skapas en mångfald så vi får många olika produkter, men att vi också kanske får ett prissegment som är mer rimligt, som gör att fler kan efterfråga den. Det tror jag är en del. Sen så tror jag att vi i mångt och mycket också måste titta på kapitalsidan, och där är det väl så att man från samhällets sida tror jag måste ta ett mycket, mycket större ansvar för att hantera de här utmaningarna framgent. Jag tror till exempel att vi skulle behöva tillsätta en bostadssocial utredning som tog tag verkligen i grundfundamentet, för att väldigt mycket av de skatter och den kontext som finns idag är ju fördelningspolitiskt ganska skev. Och här tror jag det skulle behöva göras väldigt, väldigt mycket. Mm. Men ni har ju en budget exempelvis för 2018 som var en stor reformbudget. Ni talar om 40 miljarder i reformer. Men av alla de här pengarna så var det inga pengar som gick till höjt bostadsbidrag. Varför inte det? Alltså jag tror att man skulle kunna ta en stor diskussion kring bostadsbidraget, och jag tror att vi framgent måste se över bostadsbidraget. Men jag ser inte att bostadsbidraget är lösningen. För att tittar vi utöver Europa eller på andra ställen där man har system som går till enskilda, så skapar det väldigt, väldigt stora inlåsningseffekter. Och min oro är att om vi nu skulle höja bostadsbidraget, och samtidigt som det finns en hel del borgerliga företrädare som driver, att vi också ska skapa mer av marknadsinslag i hyressättningen, då kommer vi få ett läge där vi kommer få skenande kostnader både för staten och för den enskilde. Och det här tror jag är oerhört problematiskt. Så att jag tror att man måste nog se över bostadsbidragen för de grupper som eventuellt kan behöva bostadsbidrag. Men att bostadsbidrag är lösningen på någon typ av social bostadspolitik, det tror inte jag. Nej, men det kanske är en dellösning. Jo, alltså jag tror att som vi ser så idag så används ju bostadsbidraget framförallt av yngre människor, av människor som är ensamstående med barn. Mm. Och jag tror att de här grupperna, där tror jag att bostadsbidraget framgent skulle kunna vara ett komplement och att det skulle kunna vara en viktig drivkraft. Men om man skulle höja bostadsbidraget så fler grupper skulle inkluderas, då tror jag att vi kommer få jättestora problem med inlåsningseffekter och grupper som fastnar i ett bidragsberoende. Ett av de konkreta löften ni hade när ni gick till val, det var att införa ett investeringsbidrag när man bygger hyresrätter. Och efter mycket om och men så kom det så småningom. Och nu har det varit i kraft i väldigt drygt ett år. Är du stolt över hur det har fungerat och tycker du att det har gett effekt som ni hade hoppats på? Nej, men alltså, jag tror att det har gett en effekt som vi faktiskt hade velat. Alltså, vi har under 2017 så kommer det vara 10 000 bostäder som kommer att ha fått det här stödet. Mm. Och det är 10 000 bostäder, bara en del kanske skulle ha byggts ändå. Och en del kanske byggs på grund av att de har fått det här stödet. Men alla de här bostäderna kommer att ha en väsentligt mycket lägre hyra än vad de har haft annat. Och då tror jag att den investering som samhället då gör är att vi kommer få ett antal bostäder som under väldigt lång tid kommer att ha en lägre hyresnivå som fler människor kommer kunna efterfråga. Så jag tycker att i mångt och mycket är stödet bra. Sen så har vi hela tiden, eller jag har hela tiden hävdat att investeringsstödet är inte lösningen på bostadskrisen. Utan investeringsstödet är en av de åtgärder som behöver göras för att vi ska se till att få en mångfald på bostadsmarknaden. Men en del av de som har använt det här investeringsstödet säger så här att jo, det har gjort att vi har sänkt hyran, ja, men vi ska bygga ändå. Men vem är det då som får de här hyrorna med lägre, de här nya lägenheterna med lägre hyra? Jo, de som står längst i bostadskön. Och det vet vi av erfarenhet, det är ju knappast de nyanlända, de ekonomiskt mest utsatta, utan det är de som har stått i kö länge och kanske har tackat nej till massa andra erbjudanden tidigare. Blir inte det ganska skev fördelningspolitik?
Alltså man skulle kunna ha den, men jag tror ändå att alla partier i Sveriges riksdag idag anser att vi ska ha en generell bostadspolitik. Och så länge vi ska ha en generell bostadspolitik, då tror jag inte vi ska ha olika typer av bostäder som riktar sig mot olika grupper. Jag vill inte ha det. Och då handlar det i grund och botten att ska vi ha en generell bostadspolitik så handlar det om att öka utbudet av bostäder. Och då handlar det om att öka utbudet av bostäder som är förhållandevis billiga också. Och då tycker jag att det här är en förhållandevis bra reform. Och skulle man vända på steken och konstatera så att de pengarna som ni nu har lagt i ett investeringsstöd, de skulle ta slut så här fort om man skulle ha lagt dem istället på ett bostadsbidrag. Och då hade det bostadsbidraget försvunnit det år det användes. Medan nu har vi den här effekten åtminstone de 10-15 kommande åren då vi kommer se lägre hyror i de här bostäderna. Mm. Ett förslag för att hjälpa människor att kunna efterfråga en ägd bostad, bostadsrätt eller småhus, det är ju att man skulle stimulera människors bosparande. Och från Socialdemokraterna får man lite olika signaler. Är ni för eller är ni emot ett skattesubventionerat bosparande? Det socialdemokratiska partiet är ett stort parti och det finns nog många olika åsikter om det. Och vi kommer att titta på alla olika förslag som finns idag. Och jag men tror vad är den formella partipositionen nu? Den formella partipositionen just nu är att vi inte har något sådant förslag i pipeline. Mm. Har vi inte. Men däremot så tror jag ju att vi i väldigt stor utsträckning anser att det är viktigt att individer både amorterar och sparar för sitt boende. Och jag kan väl säga att på sikt så har ju inte jag något problem med att man skapar incitament för båda de här delarna. Både att vi ser till att människor amorterar mer, sådana delar finns ju redan. Men jag tror att vi framgent också kommer få, det är väl det allmänna politiska klimatet just nu tyder väl på att det finns ganska många som driver fram frågan kring bospar. Och jag tror att vi mycket väl framgent kommer få se en palett med väldigt många lösningar. Och det tror jag är det som vi måste gå till. Nu går vi alltså in i valrörelsen. Alla partier ska säga jobba fram sina förslag. Ni har en arbetsgrupp som jobbar med någon typ av plattform för social bostadspolitik. Vad kan vi se för resultat av detta inför valet? Kommer det att bli något tydligt program för en ny bostadspolitik? Eller? Ja, alltså, den här gruppen sitter och arbetar och det är ju i grund och botten är det ett internt arbete. Och det arbetet kommer att levereras internt. Men sen så kommer ju säkerligen en del av de här frågorna att användas i valrörelsen eller åtminstone för att resonera kring vilken typ av bostadspolitik vi vill ha framgent. Och då tror jag väl att det finns mycket att göra. En del av förslagen tror jag vi måste leverera på kort sikt. Och en del måste levereras på lite längre sikt. Men en av de absolut viktigaste bitarna tror jag är ju att vi faktiskt ser till att hålla huvudet kallt och nu se vad behövs för att vi ska hantera både utmaningen kring att hålla uppe byggandet men också att hantera den här sociala dimensionen som jag tror är den absolut största utmaningen. Men kommer det leda fram till ett tydligt bostadspolitiskt program före valet? Nej, alltså vi kommer inte. Alltså program tar ju Socialdemokratiska partiet på kongresser. Ja. Och något bostadspolitiskt program kommer vi inte ta fram. Utan det här kommer vara ett inspel som kommer användas internt, externt, när vi ska utforma politiken. Och det kommer ske både fram till valet, men framförallt så kommer väl mycket av det här arbetet kunna användas också efter valet. Mm. Vilken status tror du bostadsfrågorna får i valrörelsen? Kommer Socialdemokraterna att försöka lyfta de här frågorna eller blir det som vanligt att det blir en fråga, liksom en liten B-fråga som ofta blir i valrörelserna hittills historiskt sett och det blir ekonomi och jobben som dominerar? Eller finns det någon vilja eller önskan att få upp bostadsfrågorna som en stor valfråga? Alltså den här valrörelsen är ju svårt att säga om. Alltså vi socialdemokrater skulle gärna vilja bara prata arbetsmarknad och ekonomi. Men jag tror att den här valrörelsen kommer innehålla andra frågor också. Och där tror jag att bostadsfrågan kommer bli viktig. Så att jag som bostadspolitisk talesperson så hoppas jag att bostadsfrågan blir viktig. För att jag tror att den är också kittet för att vi ska ta Sverige vidare till ett mer rättvist och jämlikt land. För då är arbete och bostad tror jag grunden för att man ska kunna ta sig vidare i livet. Mm. Du, efter valet då? Det kommer ju ett liv efter valet och vi kan ju utgå från att det blir fortsatt lite parlamentariskt rörigt i Sverige. Det är väl en ganska god gissning. Vi har en bostadspolitiska samtalen som då slutade lite grann i ett antiklimax. Tror du det finns förutsättningar att hitta gemensamma nämnare i någon slags breda uppgörelse kring bostadsfrågorna efter valet och vad skulle de kunna handla om tror du? Nej, men alltså, de bostadspolitiska samtalen, de rodde vi ju inte hamn, men liksom arvet efter dem var ju ändå det här 22-punktsprogrammet. Och det kokar väl ändå ner till någon typ av gemensam plattform på de vad ska man säga,
strikt bostadspolitiska delarna. Och där har ju vi, måste jag ändå säga, haft en ganska hög reformtakt. En hel del av de frågorna arbetas med och man kommer leverera ett antal punkter där. Det kanske behöver göras mer på det området, men jag tror ju som sagt var att de två stora utmaningarna ligger inte kring regelförenklingar eller planfrågor, utan de stora utmaningarna ligger kring hur ska vi skapa en social bostadspolitik som bygger på att alla ska inkluderas och som också har en fördelningspolitisk ett mycket, mycket tydligare fördelningspolitiskt perspektiv än vad kanske bostadspolitiken har haft de senaste åren. Mm. Men för att man ska få någon slags samtal och förhandlingar och uppgörelser så måste ju partierna veta vad de själva vill. Och läser man noggrant motioner som har lagts i riksdagen och vad regeringen skriver och så verkar ju det finns en viss samstämmighet kring många regelförenklingsfrågor. Kontroversiellt är möjligt strandskydd och riksintressen. Men i övrigt så saknas det egentligen idéer, exempelvis om en social bostadspolitik. Tror att man kan verkligen hitta varandra efter ett val? Nej, men där är väl min ingång är väl att jag tycker att vi borde tillsätta en bostadssocial utredning som skulle behöva borra i en del av de här liksom, frågorna. Och jag tror att det är parlamentarisk sådan alltså. Ja, det skulle väl vara nödvändigt om man ska kunna komma framåt. Och det tror jag är en nödvändighet. Om vi ska kunna knäcka den här nöten med de ganska tuffa utanförskapsområden som vi har idag. Så det tror jag är en del. Sen så tror jag ju att på det skattepolitiska området så behöver vi göra en översyn. Egentligen skulle vi behöva göra en skatteöversyn på hela det skattepolitiska området. Men på bostadsområdet... Ja, för ser man en fråga som alla partier verkar öppna upp för nu, det är ju att minska, trappa ned, avskaffa ränteavdragsmöjligheterna för hushållen. Mm. Alltså jag tror att det här måste ske i en helhet. Vad heter det? Ränteavdragen är ju numera allmän gods. Det säger ju alla att man ska göra. Men jag tror att det måste ske i en samklang tillsammans med ett antal andra frågor. För att framförallt så måste vi nog resonera kring hur ska liksom den framtida bostadspolitiken finansieras. För att just nu så är det så att staten har ju vissa intäkter och vissa kostnader. Och det kommer man ha även i ett nytt system. Och då tror jag att allt måste vara, det måste vara en helhet. Blir det en justering eller höjning eller återinförande av fastighetsskatt? Alltså det tror inte jag. Och om det kommer ske så kommer det ske väldigt brett parlamentariskt. Annars så tror jag inte det finns något sånt utrymme. Mm. Tack Johan Löfstrand, socialdemokrat och vice ordförande i riksdagens civilutskott för den här pejlingen inför valåret 2018. Tack så mycket.